nu är det näst sista låten. Och denna här har faktiskt släppt som video idag, ikväll. Men det är inte meningen att vi ska gå och kolla på den istället. Utan bara och den handlar nästan om när man har kommit så långt man orkar liksom. Så är det dags att andas ut. Yeah.